bara gör det för... Oh yes! Snälla barn i Europa ligger någonting på konten. Mbappé, jag lovar. Tjallå allihopa! Och tjallå allihopa! Ser ni vad jag gjorde där? Idag vill jag bara ha en liten snabb video för er. Jag hittade ett sätt att få ett gratis 50k-paket. Man kan säkert få andra bra paket på samma sätt. Men det här, jag hittade precis detta och jag var inne på... jag var inne på FIFA och hittade bara precis det. Så jag vet, om någon har gjort en video på det eller så, jag är ledsen. Jag försöker inte alltså sno en idé från någon annan. Men jag hittade precis det, så jag tänkte bara göra en video på det. Om vi ska snacka om vad som hände i förra videon. Jag berättade om att jag kunde köpa Hullit, baby-ikonen. Och förvånansvärt nog var det nästan typ alla skrev att jag inte skulle köpa honom. Jag har alltid älskat Hullit i varenda FIFA. Och det här är första FIFA då jag faktiskt har möjlighet att köpa honom. Jag har haft möjlighet innan, men liksom det här är första FIFA då jag liksom... jag vet inte vad jag försöker komma. Men jag vet inte, alltså jag blev jätteförvånad, för jag tror att ni skulle tycka om det. Vissa sa att jag skulle köpa blank istället, hans 85-version. Och det är ett fint kort och sådär, men det här känns bara inte som ett... För det här kortet går för 1 miljon. Det känns bara inte som ett sånt 1 miljon-kort. Jag menar, samma sätt kan man ju säga om Van Dijk. För kolla här, Umtiti, som spelar i Barcelona, han har ju också bättre stats än Van Dijk. Men jag menar, alltså, han är billigare också. Men det är sättet Van Dijk är som spelare som liksom gör att Van Dijk är en bättre spelare. Jag har ju inte provat Umtiti, men jag antar att Van Dijk är bättre eftersom att jag ser inte så många proffsspelare spela med Umtiti. Förresten, det är fredag idag och jag spelar 10 matcher varje dag. Jag spelar 8 matcher och jag vann 7 av de matcherna. Så jag förlorade en match på grund av mitt internet. Och sen den senaste matchen jag förlorade, laggade så jävla mycket så jag bara, nej det spelar ingen roll. Jag var säker på att det var mitt eget internet, men jag bara ragequitade, för alltså det spelar ingen roll. Jag kan visa här, jag har bevis. Vänta, nu ser det normalt ut. Så, och sen bara fryser det. Och sen så bara hoppar den skitmycket och det är ingenting jag kan göra. Jag är nästan säker på att det är mitt internet, för det laggade lite innan när jag var inne på menyn i FIFA. Men så här ska det inte behöva vara i FUT Champions EA. Jag kan erkänna att om det är mitt internet, så bara visst, men vad ska jag göra åt det? Jag menar, jag kan inte ändra på det. Och dessutom liksom, kolla här, jag har skottläge, men så bara skjuter inte den bilden. Och jag menar, det är så frustrerande, för man ska inte behöva förlita på, alltså, någons internet. Varför kan man inte förlita på era servrar i, så att säga, om de ser på den här videon då? Vi kan lägga bara så här. Men nu går vi in i videon, jag har snackat för länge. Så, sättet jag har hittat är att man går in på truppbyggarmaningar, så går man in på ikoner. Här har vi Michael Ballacks ikon. Och det finns ju massa krav för att få Michael Ballack, och en av dessa kraven är världsklass. Och man kan få ett 50k-paket av det. Och det enda man behöver lämna in är ett fullt guldlag med 9 sällsynta och 2 veckans lagspelare. Och det behöver inte vara något speciellt alltså rating på laget, men det enda som är viktigt är att det är minst 70 kemi. Och det känns ganska lätt att göra. Jag vill inte lämna in Olsen, jag vill spara honom till en video. Så vi ska öppna ett garanterat Team of the Week-paket. Och förhoppningsvis, jag tror inte att det kommer få något bra. Om jag får något dåligt så kommer jag lämna in den här videon i denna SPC. Så vi tar en tredje. Och det är ingen walkout, såklart inte. Så den vi får här kommer vi lämna in. Bara det inte... yes, det är den sämsta. Bra. Som ni ser, jag har köpt det ske. Och han har bidragit riktigt mycket till där jag är just nu i Weekend League. Han är, alltså, ja. Först vill jag inte köpa honom, för att han gick för så mycket. Men alltså, nu har jag verkligen märkt att han är värd varenda krona ni lägger på honom. Definitivt, på långa vägar, den bästa målvakten i spelet. Han slår alla. Jag har provat Courtois, jag har provat Neuer. Ingen av dem är på hans nivå. Han tar allting, det är sjukt. Alltså han tar skott som är när de är i boxen, när de är alltså boxen framför honom, ensam med målvakten. Så det där lämnar vi in för ett 50k-pack. Så egentligen, om du bara får en spelare över 84 eller bara någonting sånt, så du kommer tjäna på det. Bara gör det för... Oh yes! Snälla barn i Europa ligger någonting på konten. Mbappé, jag lovar. Get some more.
där var det bra. Det där är sjukt. Det där är helt sinnes. Det där är helt sinnes. Oh my fucking god. Och Koulibaly som att jag är done för idag. 270 kost. Ett 50-kom-paket. Jag vet inte hur jag ska titla den här videon. Alltså De Bruyne. 270 coins. Ni måste räkna med coins nu, för jag vet inte vad jag kan komma upp till, men jag tror att det är rätt mycket. Så vi ska se, vi har nu start har vi 1,25. Så här mycket har vi i start nu. Så vi måste räkna ihop hur mycket vi kan få om vi säljer hela vår klubb. För jag funderar på att köpa Cruyff, babykornen. $2,355,000. Jag tror att det kan få oss att kunna köpa Cruyff. 2,300,000. Oh yes, vi kan köpa honom. Vi kan köpa Cruyff. 2,000,000. Vänta, kan inte vi köpa Ronaldo då? Cristiano Ronaldo, hur mycket går Ronaldo för? Oh my god, vi kan köpa Ronaldo. Jag kan maxa mitt lag. Jag kan göra mitt lag till ett endgame-lag. Kan den här videon nå 250,000 likes på grund av att vi packade De Bruyne och Koulibaly i samma pack? Det är helt sinnes. Jag är jätteglad över det. Tack så mycket, EA. Tack så mycket. Att jag fick en walkout alls. Jag trodde inte att jag skulle få det. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Vi får se till bra nu, pappa.